Herre, skynda till min hjälp. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Halleluja. Maria gick bland törnes nor. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande.
skall böjas i Jesu namn, i himlen och på jorden. Halleluja. Alla knän skall men vakade inte över sin jämlikhet med Gud, utan utrustade sig och antog en tjänares gestalt. Då han blev människornas like, han som till det yttre var som en människa, ödmjukade sig och blev lydig in till döden. Döden på ett kors. Därför har Gud uppgjort honom över allting och givit honom namnet över alla namn, för att alla knän skall böjas i Jesu namn, i himlen och på jorden och under jorden, och för att alla tungor skall bekänna att Jesus Kristus är Herre. Gud Fadern till ära. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och i evighet är seget. Amen. Alla knän skall böjas i Jesu namn, i himlen och på jorden. Alleluja. Läsning ur Paulus brev till romarna. Honom som förmår styrka er enligt mitt evangelium och förkunnelsen om Jesus Kristus, där en hemlighet avslöjas som från tidens början varit outsagd men nu har uppenbarats och på den evige Gudens befallning gjorts känd med hjälp av profetiska skrifter, för att alla folk ska föras till lydnad i tron. Honom, den Gud som ensam är vis, tillhör härligheten genom Jesus Kristus i evighet. Amen. Så lyder Herrens ord. Gud. En hemlighet som varit osagd och förtigen har blivit avslöjad genom evangeliet, säger Paulus. Han använder det grekiska ordet mysterion. Ordet betyder hemligstämplad plan. Först i och med evangeliet har den blivit avslöjad. Innehållet i den planen är kort och gott Jesus Kristus själv och allt han är, gör och lovar. Jesus, den vars födelse vi väntar på.
Under advent tänker vi på forna tiders längtan efter Messias. Denna förväntan som har satt så många spår hos Bibelns profeter. Och ingenting är dolt utom för att det ska bli uppenbart, säger Jesus själv. Att födas obemärkt och fattig i Betlehem, att växa upp som kroppsarbetare i Nasaret, långt bortom världens strålkastarljus. Det var att väl bevara sin hemlighet. Och det var enligt Guds plan. Det var en hemlighet som var dold för att bli uppenbar. Kristi hemlighet var dold genom århundradena för att bli desto tydligare när den väl avslöjades. Jesus, hemligheten, väntar på att avslöjas mer och mer i världen också idag. Den ska gå i dagen också i dig. Kanske har du väntat länge på den Gud som tiger. Han har tigit just för att göra dig bättre beredd att ta emot Jesu födelse i ditt hjärta denna märkliga och mörka jul år 2020. Om Jesus inte föds i våra hjärtan var hans födelse i Betlehem förspilld på oss. Öppna ditt hjärta. Hemligheten ligger öppen och uppenbar i evangeliet, som är ett tydligt tal riktat till dig. Ta emot honom, han som väntar på att uppenbaras. Visa oss, Herre, din barmhärtighet och ge oss din frälsning. Visa oss, Herre, din barmhärtighet och ge oss din frälsning. Vänd dig till oss, du vår Gud, och ge oss din frälsning. Herre, vår Fader och Son och den helige Ande. Visa oss, Herre, din barmhärtighet och ge oss din frälsning. Heliga Ande, ska komma över dig och den Högstes kraft skall vila över dig. Alleluja. Heliga Ande, skall komma över dig och den Högstes kraft skall vila över dig. Alleluja. Sin ringa tjänarinna,
Från denna stund skall alla släkten prisa mig salig. Stora tillåter den mäktige ske med mig. Hans namn är helig. Och hans förbärgande med den som fruktar honom. Varar från släkte till släkte. Han gör mäktiga verk med sin arm. Han skingrar den som har övermodiga planer. Han störtar härskare från deras tronar. Och han upphöjer det ringa. Hungriga mättar han med sina gåvor. Och rika visar han kommenta från sig. Han tar sig an sin tjänare Israel. Och håller sitt löfte till våra fäder. Att förbarma sig över Abraham. Och hans barn för evigt. Låt oss vända oss till Gud, vår skapare och Herre, med allt det vi bär på i våra hjärtan just nu. Låt oss ropa till Kristus, våra själars glädje. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Du eviga ord som finns före all tid, kom och rädda oss människor här i tiden. Förbarma dig över de trötta, över de som är nära att ge upp. Gör oss öppna för tecken för din ankomst. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Vi ber för alla som kämpar med sjukdom, ensamhet och isolering. För alla som insjuknat i covid-19. Kom med helande. Kom med tröst. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Vi ber för vårdpersonal, för forskare inom medicin, för alla som planerar och fattar beslut. Vi ber om uthållighet för oss alla. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Vi ber för din värld och skapelse. Om ett slut på våld och terror. På utnyttjandet av människor, djur och natur. Vi ber för barmhärtighet och rätt. Hör oss när vi ber. Vi ber för din världsvida kyrka, att hon ska få bringa hopp och ljus. Vi ber för de kristnas enhet, för våra syskon som får lida för sin tros skull. För alla som förföljs på grund av tro, övertygelse, kön eller hudfärg. Hör oss när vi ber. Herre,
förbarma dig. Vi ber för alla kyrkans tjänare, för våra biskopar Anders och Johan. Vi ber för alla som nu förbereder sig för att fira jul. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Vi ber att du genom bönen ska förena oss med dig och med varandra, också när vi är på avstånd från varandra och inte kan samlas i våra kyrkor. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Vi ber för de döende, för de som lämnat det jordiska livet och för alla som sörjer. Låt de döda få leva i ditt ansiktes ljus. Mätta oss alla med din nåd och frid. Hör oss när vi ber. Alla våra böner sammanfattar vi i orden din son har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Frälsningens Gud, gör oss väntande och uthålliga inför din sons ankomst, så att han finner oss vakande i bön och jublande i lovsång. Genom honom, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Hjälp oss, Herre, och samla oss från folken, så att vi får prisa ditt heliga namn. Herren välsigne oss och bevara oss för allt ont och föra oss till det eviga livet. Amen.